Tack så jättemycket att jag har fått komma hit idag och få lyssna på alla de här fantastiska föreläsarna. Jag heter då Emil Eriksson. Jag är född och uppvuxen här i Lycksele. Jag är 23 år. Har mamma och pappa, tre syskon, en hund och en häst som heter Barona. Jag är egen företagare också, vilket är ju lite speciellt. Jag jobbar alltså med beridet bågskytte. Snacka om att vara inne på nischade områden, eller hur? Vad har jag lyckats gjort som har gjort att jag kan vara här idag? Ja, inte med att jag har tagit några SM-medaljer och varit lite uppvisningsföremål här i Lycksele. Jag har hunnit vara iväg på VM. Jag tog en VM-titel i fjol. Jag tog dessutom hem en helsikes massa medaljer. 10 stycken närmare, present. Tack. Men ni ska få följa med på en liten resa. Hur jag börjar. Hur en liten resa på mina tävlingar. Ni ska få följa med lite hur det är att vara egen företagare i en liten stad. Och så ska ni få höra lite mer om hur det var att vara med på audition för atleterna 2014. Vi ska börja med den här mannen. Han heter Hilding Eriksson. Han är min farfar. Det var han som fick mig att börja med hästar. Och här började faktiskt så att han var en otrolig historieberättare. Han hade en häst som hette Tarsen, som sagt. Och den här hästen, han var lika speciell som gubben. Här finns en anledning till att han kallades Vilde Hilding. Och när jag var liten, alltså jag började någonstans i den här storleken, då lyssnade på de här berättelserna, så var det så här. Han skulle ha sin häst. Vi är på 40-talet nu. Timmerförare, skogen. Han ringde sin hästhandlare som kom upp med en häst. Nu är vi uppe i Kradsele dessutom, så att nu är det en sån här gammal skogsväg. Det tar ett par timmar att ta sig upp. Och han lastade av en häst. Och farfar tyckte, ja men här är fin och trevlig stod det här. Men det var något som saknades. Och de for ut och provkört, och mycket riktigt var det en väldigt trevlig häst. Men det var inte det där, det var något som saknades, tyckte gubben. Nej, men du får komma med en ny häst. Men brorsan hans ville ha den, så de köpte den till han istället. Och hästhandlaren fick ju komma ändå nästa vecka på fredagen. Och han lastade av en häst och farfar sa direkt. Det bara brann i ögonen på den här. Här är min häst. Och de selade på den här. Det här var kanske inte lättaste gjort, för här var en vild häst. Det där. Och de får ut. Det här var väl lite bängel och bök in i skogen. Och de kommer tillbaka och sa. Hör du, jag ska ha den här hästen. Hur mycket ska du ha? Ja, men han ska ha den summa då. Fick ju den här summan. Men så fort kontraktet var skrivet så var den dumlag. Hör du, hur kunde du vara så dum att du köpte den här hästen? Ja, men du vet. Han var som jag ville ha han. Han och jag passade ihop. Ja, handlaren han tyckte fortfarande han var helt tokig. Ja, och han for. Och det var väl en inledande berättelsen. För du vet, när han for ut i skogen. Här var ju inte plågade vägar. Här fanns ju ingenting sånt idag. Idag har vi skoterspår att köra efter. Här var det faktiskt så att det var tvungen att plumsa. Här var ute och knata djup snö. Här kanske var jag upp till midjan. Och vad gjorde han då? Jo, han ställt hästen. Och så gick han. Kanske gick 15 meter och spåra upp ett spår. Och när han hade tyckt sig ha gått tillräckligt långt, då ropade han. Tarsa! Och hästen kom i full spränggalopp genom snön. Här bara sprutade snön när han kom. Och så stannade han kloss i och fruste. Jaha, då gick han vidare. Och så här höll det på. Här var lite katt och råtta lek, men de här två hittade varandra. Han var på ett timmer över, var en stormfällning nere i Gävle. Där han fastnade i doningen, farfar då, Hilding. Och han bröt revbenet och var tvungen att vara liggandes. Han och jag är likadan, vi kan inte sitta still. Vi måste röra på oss hela tiden. Så han lät brorsan och kör. Han kommer tillbaka efter en vecka och sa, hör du, här går inte och kör den här hästen. Nej. Han lät en ny gubbe då. Han kört en dag. Så här går inte. Här var ju bara ges ut i skogen där med brutet revben. Här var hårda tider. Året innan han gick bort så hade jag skaffat mig en häst själv. Stickan hette han. Några känner igen den här som har varit nere på travbanan. Och har man sett en tecknad film, du vet, de snär sig upp i sängen och springer iväg i pyjamasen. Jag hade precis en sån föreställning med min farfar.
Han låg inne på sjukan här för att skulle tömma vätska i lungorna. Och min pappa hade sagt, ja men ska du inte fråga farfar om inte han ska hänga mig ut och kika på hästen? För det här var ju som sagt hans livskall. Och vi for ju, jag kom ju upp dit och så frågade jag lite försynt. Men du farfar, jag har ju hästen nere på travet. Skulle du vilja följa med och titta? Och han inte ens avsluta meningen så stod han redo i sjukhusmundering. Och han fört med. Och vi kom ner till travet. Och han fick träffa den här hästen. Och de connectade ganska direkt. För han var så fascinerad. För när jag ropade stickan, då kom han ju full galopp. Precis som Tarzan hade gjort. Det här var ett otroligt stort möte för mig. Att få se den här två individerna, urmänniskorna ska jag nästan vilja kalla det. Och få se det här samspelet. Det här är en inspirationskälla till mig. Hur jag började med hästar. Oj, Polen. Från Sverige till Polen. Hur började jag med bågskytte då? Är det någon som vet det? Är det någon som har någon aning? Jag har råttor, ja nästan. Nej, faktiskt hade jag ett grundintresse. Det är ganska enkelt. Men jag fick mig inte en pilbåge förrän jag var 10. Och när jag kom på att jag skulle börja med berid bågskytte så hade jag inte någon egen häst i tillfället. Jag löste det med att jag tog en cykel. Och jag slog och cyklade gatan upp och gatan ner. Med en säck som jag hängde i träd. Mitt inne i bostadsområdet i Lycksele. Som jag sköt på. Jag kan säga att jag har grannar som fortfarande kommer ihåg det här. Jag undrar om jag vet om en sån här flash. När man kommer till tävlingar. Hur börjar man där? Jo, jag började som sagt här i Lycksele. Jag började med uppvisningar. Jag var på medeltidsvecka i Luleå där jag skulle bygga pilbågar och fick höra talas om sporten. Jag var återigen historieberättare som triggade igång mig. Jag är en sån här som älskar historier. Och när jag kom hem då fick jag min första pilbåge. Jag for ganska direkt upp på ridskolan och började träna en häst. Jag hade hunnit skjuta 4 gånger från häst när jag fick min första förfrågan till en uppvisning. Och det var invigningen till Lycksele hästvecka, eller travveckan heter det väl då, 2007. Det här var jättemäktigt för mig, för jag hade ridit 4 gånger och skjutit alltså. Jag vet inte hur många, jag tror att det var 400-500 pers på den invigningen. För det var fullt. Det förändraste med det här, och det bästa upplevelsen, jag kommer inte ihåg någonting i uppvisningen, förutom en sak. Här var precis när jag skulle värma upp, eller ut och värma upp. Och det här är nu, för de här två personerna sitter här just nu. Då kommer en av arrangörerna fram och säger till mig, hörde du, vet du att när du ger dig ut på banan nu, så är det så att det finns vissa regler som gäller. Nu är du på en travbana, och gör du fel, då får du en böteslapp. Och den här böteslappen är på minst 500 spänn. Och här står jag som jag var kanske gammal. Jag var några år yngre i alla fall. Under 15 år. 500 spänn. Minst. Men det var ett schysst sätt att tappa fokusen på det här allt runt omkring. Det ska ni ha tack för i alla fall. Men så fortsatte det så här. Jag började involvera mig i Sveriges spridna bågskyttar. Jag började utveckla sporten i Sverige. Jag började tävla internationellt. Jag var med på första SM:et och kom 2:a. Vi var 4 svenskar. Vi var 5 utländska för att vi skulle få lite referenser. Så jag hade direktkollat mig till EM. Det var ganska fränt. Få ner till Polen, eller till England. Nej, det var inte ens det. Jag var Tyskland till och med. För många länder. Och där fick man ju en otrolig kulturkrock. Det här var allt från koreaner till engelsmän till tyskar till amerikaner. Och de betedde sig precis som att man har sett dem på film. En korean, han tog fram telefonen. Hästen är full spränggalopp och så började han pilla på den. Skett fullt, sändigt i allt. Amerikanen här var en riktig cowboy som kom. Ni har tänkt att jag har sett amerikanska filmer. Och så kommer den tyska i tysk dressyr. Stramt och liksom. Okej, jag tror jag vet var jag har landat. Men 2013 så började jag min tävlingssatsning. Det här var en ganska stor grej för mig. För att det hade väl varit lite sporadiska tävlingar. Men jag tänkte att jag ska göra 2 tävlingar 2013. Jag ska på SM och jag ska på EM. Men jag hamnade i USA före det. Ja, men det var ju jättebra. Sen började jag hamna i Polen. Det var ju också jätteroligt. Och det slutade med att jag hade gjort 13 tävlingar. Och ibland kan det vara så här att det blir ganska tajt mellan tävlingarna. För att det här är som sagt en livsstil. Nu är vi i september. Jag är nere i Polen. Jag har precis kommit tillbaka från älgjakten. Jag var i Polen, jag startade en tävling. Sen är det ju självklart älgjakt, då måste man vara med på, eller hur? Så hem en halv vecka och startar, göra jakten.
och så tillbaka ner och starta direkt. Och det här var ju då som sagt i slutet på september. Jag startade på den här tävlingen på måndagen. Då fick jag en förfrågan. Hörde du, kan du följa med till Ukraina? Du ska med och tävla, vi är tillbaka på måndag. Ja, visst kan ni göra det. Men vad ska vi göra då? Nej, men vi ska bara tävla, ha så kul. Så vi knödde in oss 5 polacker och 1 svensk i minibuss. Så jag såg skalpen på killen till höger om mig. Jag kunde inte vända mig om och titta på de som satt bakom mig. Och gissade mig att det var spännande att ta sig ut ur bilen när vi skulle stå på gränsen till Polen och Ukraina. Här var jag alltså med om en ganska fantastisk upplevelse. För det här är motsvarande Gamla stan. Eller de här, vad heter Gamplatsen eller någonting i Lycksele. Mitt inne i Kiev gör vi alltså uppvisning och tävling i typ turnerspel. Aldrig håller på med det här förut. Jag har varit på poängrikaste laget, men vi kom med sist ändå. Det gick ju bra. Det var ju kul. Så att det var lite konstigt också att tävla som polack mot svenskar. Hur gick den kopplingen ihop? Men hur det nu var, så var en av de här polackerna med på att han skulle till Korea veckan efter. Och jag hade ju en plats till VM, men problemet var ju det här med finansiering och pengar. För det är ju inte självklart att man ska ha sånt. Och speciellt inte som ungdom. Och ja, klart som man gör. Man pratar lite med. Men hur fick du pengar? Eller inte hur du fick pengar, men vad har du fått ge för biljetten? Nej, men jag hade gett 5 000 tur i tur. 5 000? Jag hade ju 12 500 för Stockholm. Så man måste ju kolla, eller hur? Det går ju inte annars. Nej, men fasen, det skulle ju bara kosta 4 500. Ja, men klart jag ska åka. Så jag bokade min biljett till VM-platsen. 2 dagar innan jag åkte. Jag bokade på söndagen och åkte på tisdagen. Och då hade vi dessutom bilar tillbaka till Polen, till Östra Polen, byta grejer och tillbaka. Men det här var en otrolig upplevelse. Helt plötsligt står jag på VM. Jag är så utpumpad av all energi som bara finns. Jag tror Björn, du vet själv när det är mycket så här hela tiden. Nu ska jag prestera någonting. De 2 första dagarna gick katastrof. Jag träffade inte alls bra. Och så startade jag i en lagtävling. Återigen med en polack. Samma kille som hade berättat för mig vad priset var. Och det visade sig att vi är så duktiga att vi tar en VM-medalj i den här grenen. Så vi delar det. Jag delar en VM-titel med en polack. Det är ganska fränt. Och det här är inte dessutom vilken gren som helst. I vanliga fall så rider vi på en bana. Så allting är som ganska säkert. Det här är den svåraste grenen dessutom. Vi rider på en fotbollsplansbredd. 2 hästar utan staket. Så har vi en 3:e häst som drar våra måltavlor. Så vi skjuter inte på en stillastående, utan skjuter på ett rörligt mål dessutom. I galopp. Ni kommer att få se några filmer på det här sen. Men så här såg det ut. Fasen, helt plötsligt stod jag med en VM-medalj. Och då hade jag dessutom tagit 7 guld innan det. Eller 6 guld. Och 5 silver. Och 2 brons. Jag skulle bara göra 3 tävlingar. 2 tävlingar. Hur det kan bli, va? Men ja, det är ganska fränt. Men hur är det då att vara ung företagare i Sverige? För att jag hade väl tänkt det här med starta företag. Här kan man ju göra. Men här kan man göra när man är lite äldre, när man har lite erfarenhet, när man har jobbat lite. Jag är 23 och har redan startat mitt eget företag. Och vad gör man då? Ja, men jag är väldigt nischad. Precis som det. Man får ha lite tänka sig lite utanför boxen. Vad gör man? Ja, man går till företagare. Jag ska ha sponsorer. Det var väl det som var tanken, för jag ska ju tävla. Och ja, det gick väl så där kanske. De tyckte väl att ja, men det var en kul grej. Grattis, du har vunnit. Vad roligt. Så att, och du är för sent ute, tyvärr. Det var det man fick. Men man fick någonting mer. Och det här ska ni företagare i Lycksele vara jävligt stolta över. Jag vet inte hur många företag jag har varit in på. Ett par stycken i alla fall, ganska många. Där de har sagt nej, men de har satt sig ner. Och då pratar vi kanske inte en halvtimme, de har suttit en timme. Och lärt upp mig. Vad ska jag ha för material? Hur ska jag presentera? Vad ska jag tänka på? Och det här har varit en otrolig värdegrund för mig. Som ung företagare. För jag har ingen aning. Jag har en förmåga att springa på folk precis när jag behöver dem. Jag sprang till och med på en revisor när jag behövde det. Så jag fick lära mig bokföringen dessutom. Men det funkar ju inte bara att tävla och inte tjäna några pengar alls. För det kostar. Då får man hitta på andra saker. Man får göra uppvisningar. Man får ha kurser. Och då är det inte bara kurser för vuxna och barn.
Det är även internationella, ja, för barn är det ju också, men det är internationella kurser. Den här vänstra bilden är den vänstra bilderna är från Polen. Här står jag alltså med polska barn och har bågskyttegrus. Det var ganska enkelt. Czepalce. Bravo, levo. Dobrze. Okej. Okay. Så enkelt var det att hålla kurs för barn. De är väldigt tackvänliga även på andra språk. Så det gäller ju alltid att hitta någonting nytt. Sen är det ju det här med företagare. Det här är en ganska vanlig bit för mig. Skaka hand. Jag är ganska rutinerad på den här biten just nu, känns det som ungdom. Hur marknadsför man sig? Hur jobbar man mot företagare? För det är också en viktig bit. Det är Facebook, det är Instagram, det är Twitter. Och det här kan jag tycka är ett ganska schysst sätt att visa upp sig med företag. Jag vet inte vad ni säger, men jag tycker att det är rätt coolt. Men vad gör jag mer? Jag sitter inte bara och springer runt mellan företagen. Jag är väldigt engagerad även i Sveriges Brinnande Bågskytte, som är Riksförbundet. Jag är engagerad, är ambassadör internationellt. Jag sitter och organiserar Grand Prix-tävlingen. Och det var faktiskt någon som sa det i förrgår. Emil, fattar du hur stort, vad stort område du jobbar med? Vad stora grejer? Jag bara, nej. För mig är det en normal grej. Alltså, det här är min livsperson, det här är min glädje. Och nej, är det helt normalt. Så att om någon kommer och säger wow. Ja, vad trevligt. Kul. Nu ska vi se. Jag springer iväg med tiden här lite igen. Men hur blir det då när man någon ringer från TV och säger att hörru du hörde en jättekul grej. Det här vill vi visa. För jag har ett par föräldrar som har inte kunnat stötta mig så mycket ekonomiskt, men de har kunnat stötta mig med andra roliga idéer om att du måste ha jobb innan du skaffar häst. Och när du skaffar häst, nej, men då måste du ha fortfarande ett jobb. Och så kommer de på, ja men du, vi såg en trailer till de atleterna. Det här ska passa dig. Vi kan se dig rida just i inledningen till introt. Och här var precis det som hände. Så de ringde, jag skickade in en ansökan och jag tyckte väl, ja, det var väl så där. Det var frågan om cykling och klättring och sprillöpning. Och sen fick man väl lägga till två egna alternativ. Det var bågskytt och ridning. Det var jag jättebra på. Men de ringde upp och de tyckte, ja men kom ner på en audition. Så jag kom ner på första uttagningen. Det var 1000 personer på den här uttagningen. Och jag kom där i, ja inte riktigt i de här kläderna. Jag hade dem faktiskt med mig. Jag kommer från ett annat ärende. Jag hade pilbågar och hela hade rullan. Och kommer in i den här idrottshallen och inser att jag har nog kommit fel. För de här killarna och tjejerna som var här, alltså det var extremidrottare av alla dess slag. Det var mångkampare, det var friidrottare, det var allt med crossfitters. Oj, hoppade jag fel. Och de pratade milkshake och proteinpulver. Är det någon som vill ha en foderstatig häst? Det kan jag fixa utan problem. Den blir riktigt kraftig och bra, ni kommer springa jättefint sen. Det var ungefär min nivå. Och vi börjar med det här då, att vi ska göra vad heter den nu då? Harris test. Hoppa över rundan kon, hoppa över en vad heter det? En häck och så tillbaka under och springa runt så här. Och det gick väl okej. Jag flög lite för högt, jag flög kröp lite för lågt, men nej, jag kom ju runt. Sen var det dags för chins. Jag tänkte, ja men jag gör 10 stycken, det blir skitbra. Kanonbra, jag klarar det. Men det var jäkla på nåder. För att direkt efter, då ska vi upp i romerska ringar. Perfekt. Jag är ju gammal brottare, så magmusklerna och genom ridningen så har jag väldigt starka magmuskler. Så då var det inte att vi skulle ut så, utan vi skulle kunna hänga upp och ner. Jag klarade 2. Men, hallå? Varför händer det ingenting? Vem har stängt av dem? Ja, men då var ju kinsen där. och så skruvade vi upp i repen direkt efter det. Yes! Och det kändes, jag var väl så här. Det här var ju skit. Det här gick väl inget bra, för jag såg ju vad alla andra prestera. Och jag ska säga så här, jag är en sån här kille som aldrig varit på gym. Aldrig. Jag var på skolan kanske en eller två gånger. Mitt gym, det är på stallet. Där är det en 25 kilos balar, en 25 kilos balar. Nu går vi. Låsa 9 ton hö, inga problem. Men dra sig upp ett rep, det var ganska tungt. Efter chins och ringar. Sen ska vi springa idioten. Som konditionstest. Det var jätteroligt. Det gick jättebra första gången tills jag rundade sista konen och sprang i mål. Där har vi målet. Nu ser jag golvet. Fan, nu är det bara golv. Jag slutade med en kullerbytta in i mål för att benen bara vek sig. Och vi gjorde det en gång till. Då var det lite lugnare tempo. Så nu känner jag mig precis som en liten trottare.
Och sen gjorde vi ett biptest och det var väl okej. Okay. Det höll vi lagom tempo på. Och där har slutet. Men så här tänkte jag någonstans, ja, nu var det väl färdigt. Jag vet ju vad de andra gjorde. Men de ringde igen och sa, hörde du gick vidare. Nej, men nu ljug du. Nej, du gjorde jättebra. Nej, du ljug fortfarande. Nej. De fick övertyga mig ganska bra. Ja, men det låter bra. Vad ska vi göra sen då? Ja, men det får du se. Du får ett mejl. Och 2 dagar tidigare så får jag ett mejl. Du ska springa en mil. Du ska simma 3x75 meter. Och du ska hoppa längd. Jag har sprungit runt kärn och han är 1,5 kilometer. Ja, en mil. Och nu snackar vi inte en mil platt. Nu var det 3 mördarbackar i den här milen. 2 gånger dessutom. Men jag hade en jättetrevlig tjej. Hon som dessutom visade sig vara revisor. Hon... Hon... jag står här på starten och pratar. Ja, och berättar precis samma sak med mig. Jag har aldrig sprungit en mil. Aldrig. Jag vet inte ens vad en mil är. Och hon håller på att svimma. Fan, vad gör du här ungefär? Vad är du för UFO? Jag har ju bara tittat på mig. Men hon bestämde sig. Hon sprang med mig och guidade mig runt den här milen. Milslingan. Och jag kan säga att det här var en otrolig upplevelse. Dels kickarna, men att veta att man har någon som kan stötta en. Som berättar, nu ska du ta in, nu ska du inte. Det här var otroligt för mig. För jag har aldrig haft en coach nämligen. När jag började med den här sporten så var jag helt själv fram tills i fjol. Och det är ganska främ upplevelse. Men här visade sig då att det gick ju ganska bra. Däremot var det ju lite jobbigare att hoppa längd. Benen var ju som två som någon hade gjutit ihop dem. Gick ungefär så här. Ja, nu ska vi hoppa. Men jag förbättrade mig och det var ju det de ville se. Och sen ska vi simma 3x75 meter. Morsan är från Göteborg. Jag vet inte hur många simborgarmärken jag har och hur många simmärken överhuvudtaget. Problemet var ju bara det att en mil och längdhopp. Jag kan säga att de satt förberedda med livbojarna på plats. Och det gjorde de med all rätt, för jag hade aldrig simmat så tungt någonsin. Jag höll det på dränkt med. Och det slutade med att jag var med i det här programmet. Jag var med i trailern. Och så här såg det ut hemma hos ett par. De skickade bilder lite då och då. Nu är vi bänkade och klistrade. Och jag vet inte hur många här har sett atleterna. Men kolla, det är ju bara när vi är mer än vad någon annan ställe. Vad roligt. Då vet ni att jag kom ungefär halvvägs. Och det här är norrlänningen från Lilla Lycksele som har varit med på VM. Och på atleterna. Från liten till stor. Och jag tänkte jag ska göra så här. Det här är bara en liten del av min presentation. Jag tänkte jag ska få avsluta med att ni ska få följa med mig på min tävling. För jag har faktiskt varit ganska intressant på filmen. Så att ni ska få se first time view av hur jag upplever en tävlingsplats. Jag ska se om jag hittar åt den här. Oh, nu är det Mac. Vars har vi? Hjälp. Mac, jag förstår inte på med dem. Det ska vara Windows. Ja, tack. Ja, just det. Där var den. Och där är den. Jag bara förstår. Det är ganska kul också när jag tävlar. Så jag har fått smeknamnet Kråkan. Jag förstår inte varför, men ni kommer säkert förstå varför. Det här som är på filmen nu. En skrikande Emil. Det här är från EM i Turkiet. Det är en cross country bana som heter Polish Handtrack. Och den är kuperad. Man skriker av glädje, adrenalin och annat. Precis. Det här är VM-rundan, guldrundan, den andra rundan där jag faktiskt avgjorde att vi tog ett guld. Och vi skjuter bluntade pilar så att de behöver inte oroa att de här ska bli skada. Och så avslutar vi med första Grand Prix-tävlingen i Polen i Splitview. Så att man får se lite för sidan om också. Nu måste jag prata polska här. Zrobi zdjęcie po prostu! Ja się pojawiłem na świecie. Teraz bardzo pięknie. Här handlar det ju inte bara om att vi skjuter åt sida. Vi skjuter framåt. Vi skjuter bakåt. Vi skjuter fel sida.
Jag skjuter Jermak. Ale internationellt så lånar vi hästar. Så det här är en jätterolig sport för att nu börjar vi med frågan här lite grann också. För att det kräver att du har en god hästkunskap. Du ska kunna alltså hitta en bra häst. Du ska kunna rida bra, du ska kunna skjuta bra. Så att det är väldigt många moment. Jag brukar jämföra det med en rallyförare. Har du inte en kartläsare som du kan lita på, då kan du aldrig köra 200 km i timmen i skogen. Det är precis samma här. Kan inte jag lita på att min häst sköter sitt, då kommer aldrig jag kunna skjuta. Så ni såg första filmen, det går ganska fort ibland. Och litar inte jag på att han springer, för att efter andra kurvan så var det 30 meter stup. Så jag hoppas att han håller sig på benen. Nej, men det är inga problem att börja. Vi har faktiskt pensionärer som är med och tävlar. jag tror att vi... Jag brukar räkna 200-300 utövare av någon form. I världen vet jag absolut inte, men det är väldigt många mer. Ja. Bara i Ungern så är de ett par tusen, minst. Problemet är det att vi försöker få kontakt. Vi håller på att bygga upp det här. För den här sporten är... Jag började 2007. Då kommer Sverige igång. Då hade de kört ett par år i Tyskland redan. Polen har 13 års erfarenhet. Så att vi är på en väldigt, väldigt låg nivå fortfarande. På så sätt. Ja. Nej, alltså det är en väldigt okänd sport. Men den växer. Och det går fruktansvärt fort. För som sagt, jag började 2007. Då var vi tre svenskar. Nu är vi 200-300 utöver i Sverige. Och det är säkert mångdubbla ute i världen. Som jag sa, jag organiserar Grand Prix nu. Jag tävlar VM, vi har EM, VM och hela den historiken. Så att det är väldigt, väldigt kul att se hur utvecklingen går framåt. Ja, om det inte var någon fler som hörde någon fråga så ska jag väl få tacka för mig.